dar la volta. Era preso impossibile però. Schiata, e come va meglio di questa fare? Questo c'è nel canale. Oh, quello è fight, è fight, è fight. No. Fai te. Ho vinto il playground. Ma ne ha quella non è più. Ok. Vai, vai, passa. Ma tu mi clicchi, ma tu mi clicchi. E come ti ho fatto a clicchi? Ma scusa, mi clicchi. Ma scusa, mi clicchi. E adesso mi clicchi. Adesso mi clicchi. Adesso mi clicchi. Adesso mi clicchi. Lured I huvudet. Den har typ 10 kills kvar och så. Det flöjt bland mig I tunn eller? Konstigt lite snart. Ja, jag ser det. Nej. Eller jag tror på det. Ja, jag gör det snart. Det finns inte mycket där och bra. Det är ett flöjt bland mig. Sitt som du vill. Men jag kommer nu. Jag har inte börjat för mig. Jag har mycket skada, jag har mycket skada, mycket skada. Men det var stick, försök sticka in och se. Jag kan inte, jag kör, det riker om mig. Men det landar någonstans som plockar ut dig, landa. Mitt liter om jag är där. Jag ska landa på ett stick om. Nej, jag missade precis. Drick ner, drick ner, drick ner. Hur lång? Innan är. Jag kommer innan. Där! Så, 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 så! Ja, jag får sända hans flickan. Det blir skit. Flygplan! Det är så shit, det där var inte bra. Ingen shield på en av dem. Ta bil med det! Shield på en till. Han är knockad snart. Knockad. Vad fan är han? Så sönder flygplanet. No scope. Ta oss, jag har gått till sin kompis. Var är? Är du var ens kompis? Bara håll ögonen på honom, håll ögonen på honom. Vi måste ta honom. Jag tar bil. Det kommer inte fara där med. Nej, med det. Vi måste ner, han försöker nu röva. Jag åker ner, ska du med eller inte? Jag gör så här bara. Här är hans kompis! Det är inte ens. Han kommer här! Jag kommer med det. Jag är inte finish hans kompis. Uppe från berget är det fler nu. Alltså Melle, jag hämtar upp den med bilen så sticker du. Melle. Var är killen? Jag har flyttat. Ja, de är det. Nej. Jag är uppe annars. Så det här är det. Träffa jag. Nokia. Träffa. Hoppa ut. Död. Okej, upp I luften igen. Upp I luften igen. Men håll armen. Droppa I så för snabbt.
Jag splittar här. Jag har minis. Men det var ett poäng. Wow. Jag har 5 kills med dig nu. Jag sa det, jag har 50. Jag har 5 kills. Nej. Jag är rakt framifrån. Det är så kär. Försök typ dra ner dem. Jag får ett också. Och jag träffar en av dem. Titta. Och jag har träffat en trap. Jag trillar ner, Du är nästan Filip. Och så är det 2 stycken här. Det var 2 stycken. Jag tittar på den där nyss. Just det, man förkyler man där eller hur? Eller hur? Han är där bara, han är där. Yes! Men det är så bra på detta. Hej. Vi borde spela, Mille, du spelar sån här turnären på fredag. Ja, kunde ha sett. Jag vill se ifall att du kan få det kört. Hur kan du landa? Men Mille, det var den APG som gjorde allt. Mille, du öppnar! Mille, din APG har ju gjort allt. Mille, det fanns en pappchocka som jag hade. Ta den. Där. Var är killen? Lilla bort, Mille. Fick du det? Eller tänk på scenen också. Mille, hur fick du så många kills? Det är inte fint. Vi borde köra fler till närmare, eller? Det var första. Kolla. Där. Jag skjuter mig. Men det är typ zonen också. Ja, jag vet. Vi har blåsat. Och så kunde du se mig där. Wow. Det är lugnt. Vet du, jag har ägat berget här. Ta dem eller? Landa där. Jag landar till. Flygplanet var ändå jättelågt, så det var inte lönt ens. Ursäkta mig för övrigt. Du kan bara ha 700 eller? Jag vet, men jag tar inte så sött. Har du inte den? Pappa, detta blev för flygplanet. Jag tar inga skil. Dra inte ut sladden. Men jag kan gå göra det nu. Men jag kan göra de sakerna nu. Okej. Så jag kan ta. Men då måste jag gå. Fast jag är kvar så länge. Ja. Eller så länge. Du kan leva när du har dött. Ja. Vinna detta. Vänta. Jag vet inte, jag fick en tidig spår nyss, eller någon nyss. Ja, jag ser.
Kolla här. Yes! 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 Yes